Hela välkommen till en ny video. Idag ska vi köra The Forest part 2. Vet inte vart jag var där uppe. Det är någonstans där borta. Och liksom det var en massa kannibal där och jag typ dog innan jag ens hann starta filmen. Så jag börjar med del 2 nu och jag är på väg till Snowbergen. Det kommer vara nice med del 2. Del 2. Åh nej. Åh, det kan ju bara... Är det flygplan där? Jävlar. Kannibaler där. Det är det som är farligt område. Kannibaler över liksom. Det var långt. Måste gå runt hela skiten. Det är läskigt, jag ser inte. Jag vet inte om någon haj eller någonting med det. Läskigt. Att de försvann, jag vet inte. Kommer jag följa till Snowbergen och... Ja, som sagt, jag kör på min vanliga account där jag känner... vad heter det nu igen? Värd! Och... Ja. Ja. Det går bli nice att köra lite The Forest och göra en YouTube-video på en vanlig fredag. Jag har lagt ut en video idag, men jag tänkte del 2 tänkte jag nu. För så inte jag... Ja, jag är bara sugen på att jag... Del 2, jag kommer göra del 3 någon dag. Ja. Det är min andra video av det här. Här. Eller såhär, jag filmade förut och tänkte jag det här med min mikrofon eller min mic funkar inte, så något fel hände helt enkelt. Så jag vet ju vad som hände då, så nu är jag list vid Snowbergen. Och liksom ja, så liksom ja, och nu spelar jag in igen och nu funkar det. Jag var mitt i havet för något slag så stoppades videon, så tittade jag på den och kunde känna det var något fel som inte något och det hade. Så ja, jag får börja med del 2. Hoppas att inte videon slutar filma så att min mikrofon inte funkar. Vad var det? Ja, det... Ja, jag vet bara det är sånt där. Det är Bambi. Det är såhär... det var en! Det var en sån, det var... Tusen en och jag... Fällan ledde efter mig också. Run! Bara spring in i... Liksom det. Okej. Tusen en. Det vill jag för. Vad fan vill du, din jävel? Huvudet ska vara borta. Borta! Huvudet! Jag måste vara säker. Så, nu är vi säkra att han är död. Jävla armen. Jag ser inte vi lever. Alltså shit, vi är snobba i ämnet. Jävlar. En jävla fågel här. Need food. Tusen djur lite överallt jag kan få. Det är inte... Jag vet inte om kannibaler finns i Snowbriams.
tror det, jag vet inte, man är inte säker. Jag har aldrig varit i en snowboard förut förresten. Så, jag har alltid velat det, så nu är jag egentligen snowboard. Rock. Ah, ja. Okay. Soda. Drink. Så, två räcker. Det är djur överallt. Okej, vi ska crafta lite. Så. Nej, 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 jag tyckte. Hur craftar man det nu? Ja, ah, just det. Nej. Nej, vi ska inte göra kuddy. Nej, just det, vänta. Nu missar man ju det. Nej, vi ska ha rip. När man rip ska man ha de här. Hur kan det bli kuddjul? Nej, åh, oh, nej, vänta, oh, nu kommer rip. Vänta, va? Okay, det var konstigt. Jag vet inte, det var länder som körde. Vapenfrågetecken? Jag fryser, jag kan inte se för jag skakar. Okej, nu måste jag till min survivor book. Okej, jag måste bara spamma lite. Så. Träkoja. Please. Här. Vi ska ha det här. Kan vi ha det? Jag bara ut på det. Jag tusar trä lite så överallt så det går snabbt att få trä. Jag gjorde en förra video idag, men det blir dubbel video idag. Ibland blir det så, jag vet inte. Jag vill inte ta sten, jag vill ta plankor. Så, sorry om jag är tyst ibland. Men det här spelet är lite läskigt faktiskt. Det är inte, jag ser inte att det är skräckspel, men alltså med kanibalerna gör ju det till skräckspel. Alltså vad svårt att ta ska det vara att få mat liksom, alltså harar. Ja, fan. Det var något annat. Pinne då. Fast det var sten och jag hade redan fullt med sten i mitt inventory. Så. Jag fick fröst till. Bara några campfire. Jag behöver några campfire. Nu, survivor book. Alltså fan. Spam, klicka. Så. Var lyserna här utanför? Nej, ett löv till, är du seriös? Okej, låt mig hugga ner ett träd först. Okej, jag vet inte vad. Okej. Läskigt, jag har skrämmer så jävla mycket. Kör du ut för kannibalerna? Inte nu när jag kan få den här lite läskig. Man kan bara komma upp liksom när som helst ibland. Det är läskigt. Ja, jag behöver. Var kan jag hitta löv i en snowbiom? Vad fan, det tänkte inte jag på. Crap, alltså jag vill inte dö. Jesus Christ. Snart blir det natt och kommer ju bli askallt. Jag behöver ge mitt skydd.
Jag ska för fan slå sönd. Nu, varför gick det inte sönder då? Glitch. Titta ni. Åh, vilket snabb, vilket berg som Mount Everest. Jag vet inte. Jag ska bara kunna göra campfire, så jag har lust att gå tillbaka till Valabajen, för det kan ju bala överallt som kommer följa efter mig. Det är bara hobbling, kan det bli. Det där som är så läskigt, alltså jag vet att gameplayen är lite tråkig, men alltså jag vill bara jag klarar mitt hus. Mitt fina hus jag måste bli klar med, så jag kan liksom sova. Det är långt upp, så inte kannibaler. Nu, jag vet inte, kannibaler, vet inte om det finns några biomes där, men de bor i alla fall i vanliga biomes. Det är allt jag vet. Oh my gosh, mitt hjärta alltså. Det där bambin, jag trodde det var en kannibal jag fick. Alltså, oh my gosh, skrämde skiten ur mig. Visst jag säger kannibaler eller ska jag? Han slår sönder skiten. How hard is shit frågat? Det gäller man alltid få förra trär och ren. Eller det är en två liksom, eller en. Var inte det här elden? Jag måste fixa campfire. Jag tror sen det andra så här, eller vad fan så, eller varelser här tror jag. Alltså titta, jag fryser, känner liksom runt skärmen liksom. Alltså vad lång tid det går att ta sig göra huset. Det blir bli natt. Det är bra att vi har ett hus som vi kan sova i. Det blir ju varmare att springa så. Och det här spelet ska vara riktigt så här survival game som verkligen. Så då önskar jag att det var så. För då kan jag bli varmare och bara springa så här, men jag slösar energin. Jag måste äta. Alltså jag vet inte vad jag ska göra i den här lilla episoden, så jag bara bygger på ett hus liksom. Minns inte om vi byggde ett hus för jo det gjorde vi. Vad ser jag? Vad är det där? Är det typ is? Eller är det träd? Det är den andra trädbiten där. Ja. Jag kör dem här lite tyst. Så här, men vi kan behöva sticks, vi vet inte. Så borde inte jag vara redan var för kyl typ. Alltså det är så jävla kallt. Snowbarium. Det är där som är, det är svårt att överleva i snowbarium. Inte från kannibalen, men det är så kallt. Mitt fruset är död, så om vi har ett hus så kanske det blir mindre kallt. That's why we build in a house. Jag försöker fokusera i spelet. Jag hade mer löv.
huset är ju på ett bra ställe. Eller inte såhär med snobbar med Dimas, men det är på ett... Det är bra för kannibaler jag är så rädd för, så... Det är ovarsam kannibal här. Jag vet ju det nu. Fan, går sönder! Fan. Jag måste äta snack. Eller Snickers, som det ser ut som. Jag behöver klara mig här. Alltså jag dör! Jag dör, alltså jag... Sen det här spelet alltså. Nu tar vi sen det här trädet som inte ser ut. Här bra. Bra. Jag tycker bara för jag sa... Prata om kannibaler som kommer fram. Nej. En energi! Ge mig energi! Jag måste upp! Varför måste man bli klar med huset om man vill upp? Jag får till den andra träbiten. Åker ner. Åh, han är så rädd jag är med detta alltså. Fyra träd till. Det är skämt. Jag tror inte... Vad är det där? Har en sån där djur. Så åh, mitt hjärta, det här är därför jag aldrig kör det här spelet typ. Jag fall på så här vanligt så det finns kannibaler här typ. Det är fan läskigt. Jag måste bekomma huset. Åh, det var Bambi, oh my gosh! Jesus Christ. Jesus Christ. Excuse me, can I borrow it? So. Now the ball on me come up. Can I sova, tack. Oh, shit, I can sova. Vad måste jag... jag kunde sova. God morning, god morning, dead body. Shit. Så jag får ju panikattack när jag syns sån. Lika mycket som jag får när jag syns då spindeln. Jag får ju... Alltså mitt hjärta, det här är inte bra! Jag spelar lite... Det är som ett skräckspel för mig. Jag vet inte om det där hjälpt. Va? Fökeri, va? Jag vet inte, man kan... Det kanske är gruva ändå så här som man spränger. Om man kan gruva. Varför alla områden som man kan i barn? Alltså just kvar, jag var såna på döven kan i barn. Det var natt, alltså det är så jävla läskigt för fan i natten när man ser en kannibal typ i mörkret. Alltså det är så jävla läskigt det här spelet alltså. Okej, sena, för mig är det här skräckspel. För mig är det ting. Men det är ju survival game och ja, det finns kannibaler. Alltså jag behöver ett löv, alltså jag vill inte, jag kör inte för nu hörni. Vad tycker det här? Som det hjälper något. Vad är det här? Ja, det är trä. Vi ser vad det hette. Koda tror jag. Vet jag, jag minns inte ens vad det hette. Jag har inte sagt ådet på så länge. Svampar måste hjälpa. Bra att det finns svampar ändå. Plocka lite svampar på verket då.
Jag måste gå till... Kom tillbaka snart. Fina hus. Jag måste ha löv, för om jag ska leva här, då måste jag göra en campfire. Ja, jag är ju lite rädd som sagt. Man får ju känna, man får ju... Får ju gåshud. Innan jävla... Okej... Och jag inbillar mig. Inbillar mig för mycket! Här skrämmer mig. Väl man tvungen... Att jag jävla... Jag följer ner... Åh, nu förstår jag varför. Ser ni? Jag vill ha lövet. Jag fick löv. Jag vet inte att jag bryr mig när jag får härifrån. Från! Kan inte det här. Jag kommer göra speedrun på 3, 2, ett, go. Oh my gosh. Syns inte att det är massa kannibaler över mitt hus nu. Jag sparar mig energi om det skulle. Alltså jag hatar kannibalerna. Okej, se att jag... Yes. Jag kommer tända den där. Jag behöver, men jag kanske börjar nu, titta. Skakar liksom. Går bra ändå, det går bra, vi lever än. Vi är inte dött än. Spännande gameplay ändå. Tyvärr så är vi nära vatten också, så vi kan liksom... Och bara kannibalerna också när vatten så. Det kanske är därför många kannibaler runt här. Eller är det för att det är typ de kannibalbajon eller vad man kan säga. Men det är de mat. Det är min favoritaccount. Chicken Fire eller Chicken 466. Ja, ni kan kalla mig Chicken Fire eller Chicken eller min farlanamn Alex. Jag vet inte. Okej. Så det är en nice hus, det där. Det är tomt, det är när man kan möblera. Jag kan se i min lilla survival book. Kan jag hitta möbler? Like, please. Så många sticks. Jag har typ 20 sticks, tror jag. Jag har 7 sticks, okej, det var inte så mycket. Oh my gosh, jag tror det var en jävla, vad heter nu igen? Jävla kannibal där, stubben ska nu skita mig. Och jag menar på att hamna på elden. Du ska bara springa till vattnet. Eller sjön, men... Lilla sjön, liksom. Oh my gosh. Okej, antar att det var episod 2 av The Forest. Jag rekommenderar spelet faktiskt. Okay. Så ha en bra fredag och tja då!